33 thriller, 33 fem, som vi ser ni får tabell där. Ett antal familjer i ett villaområde fick frågan hur många bilar har ni? Resultatet visas i tabellen. Hur många bilar hade familjerna i medeltal? Så, medelvärde. Och så vita antalet familjer som har ingen bil är 3. Så det är 0. Det ser med 3, då är det 0. Sen hur många familjer som har en bil, det är 22. Så har vi 22 där. Och sen har vi 4 stycken familjer med 2 bilar, så blir det 8 där. Och sen en familj som har 3 bilar. Så är det 13. 3. 33. Har vi 33 där? Det betyder att vi har 33 bilar totalt. Och hur många familjer har vi? Så har vi 22, 5 och det är 30. 30. Dividerar med 30, så har vi där nu då. 33, dividerar med 30. Så får vi 1,1 bilar per familj. Ja, det är viktigt det. Därför vi pratar inte om bilar per bilar. Så man kan kanske tänka att ja, jag kan väl addera den här istället. Nej, därför frågan är hur många bilar hade familjerna i medeltal? Så, bilar per familj pratar man om.